Vinsten i ett företag är 80 miljoner kronor. Hur lång tid tar det då innan vinsten fördubblas? Lös uppgiften grafiskt eller genom att prova dig fram. Och Om vi tittar på det här. Det vi vill alltså är att vinsten ska gå från 80 miljoner till 160 miljoner. då. Och Det betyder att om vi skriver den här V av T som var 80 multiplicerat med 1,20 upphöjt till t så vill vi att 80 gånger 1,20 upphöjt till t ska bli lika med 160. Om jag delar med 80 på båda sidor så får jag 1,20 upphöjt till t är lika med 2. En fördubbling kommer alltid att se ut så här. Om jag har något startvärde multiplicerat med en förändringsfaktor upphöjt till någonting lika med ett dubbelt så stort tal som det har från början så kan jag alltid skriva ner det till det här. Så en fördubbling det är ju en förändringsfaktor som är 2. Så det jag behöver egentligen kontrollera är att vilket t-värde gör att 1,2 upphöjt till det värdet blir 2. Så då kan jag ju prova mig fram. Jag kan till exempel chansa. Jag kan ta, vi tar olika t-värden här. Man kan skriva en tabell. Och så skriver jag 3 här. Så tar jag 1,20 upphöjt till 3. Tar fram räknemaskinen. Och så skriver jag 1,2 upphöjt till 3. Upphöjt till 3. och då får jag det till 1,728 1,728 och så tar jag 4. för det där var ju ganska nära 1,20. Hade det här varit långt ifrån så kanske jag hade provat T värdet 6 eller T värdet 7 eller något sånt där. Då får jag 1,2 upphöjt till 4. Nu ska vi se. Nu blev det 1,20 upphöjt till 4 sådär. och då får jag det till 1,20736 Så det tar alltså 4 år. Så svar. Det tar 4 år för vinsten. Att fördubblas. Att Så det där är ju då med hjälp av en eh, prövning. Vi skulle kunna också använda en grafisk metod och då tänker jag starta om eh, videon och visa en sån metod. Så titta på nästa film.